Figaros bröllop glittrar av vatten och dryper av humor. Premiär i februari på Norrlandsoperan. Det här är nyheter från VK på 100 sekunder. Personalen på Nolia har fått utrymma och det är stopp för i princip all konferensverksamhet. Allt på grund av en vattenläcka som uppstått i samband med takrenoveringen. Konferensverksamheten väntas inte komma igång förrän till sommaren och personalen får arbeta i tillfälliga lokaler. Satirtidningen Charlie Hebdo kommer till Umeå, men just nu får beställarna köja. Pressbyrån som redan fått ungefär 50 förfrågningar från kunder i Umeå kommer att sälja tidningen på webben. Och både Stadsbiblioteket och Universitetsbiblioteket kommer att ta in tidningen. Biblioteket har ju en jätteviktig plats för demokrati och för oss är det självklart att vi har åsikter från alla olika håll och att vi värnar yttrandefriheten. Mona Sahlin är i Umeå för en konferens om våldsbejakande extremism, något som syns mer och mer i Sverige. Bland annat genom att fler åker iväg för att strida med terrororganisationer. Nu hoppas Sahlin kunna bygga upp ett nätverk för att i tid upptäcka och stoppa extremism. Den är skramlig, vinglig och inte på något sätt driftsäker. Men veteranskoterentusiasten Rickard Bejner älskar sin ride från 1971. På vk.se får du se mer av Pärlan och höra Rickard berätta om missöden på startlinjen och framtida tävlingsplaner. Hetast idag det är Umeås hittills dyraste lägenhet. Ettan som ligger på Berghem gick för 1,6 miljoner och är mindre än 30 kvadratmeter. Mer om det som jag har tagit upp i VK100 här idag, det hittar du naturligtvis på vk.se. Ha det bra, vi ses!